Andreas Killander föddes i Borås men var verksam som mycket framgångsrik grosshandlare i Göteborg. Det berättas att när Hogsherrgård 1816 skulle säljas på konkursauktion efter von der Lanken, bjöd en för det övriga helt okänd liten man högst och fick därmed godset med tillhörande omfattande egendomar. Ingen trodde att mannen som kommit farande själv med häst och vagn skulle kunna betala denna enorma summa men han plockade upp sin plånbok och räknade under tystnad upp köpesumman om 30 000 riksdaler i kontanter. En summa på drygt 70 000 riksdaler nämns också i en del källor. Vilket hur som helst var ett mycket förmånligt pris, även om herrgården börjat förfalla. Hok med järnbruk och egendomar hade vid en boupptäckning tio år tidigare värderats till över 112 000 riksdaler och det var en värdering som sannolikt var i underkant. När Andreas Killander flyttade hit för han med sig den 23 år yngre hustrun Betty och parets två barn, femårige sonen Johan Fredrik och treårige dottern Elise. Killander kunde nu titulera sig brukspatron. Det sägs att Andreas Killander var en mycket dugande man, om vilket endast gott kan berättas. Han hade dock vissa egenheter. Bland annat ville han inte låta sig avporträtteras vilket annars var vanligt vid den här tiden. Andreas Killander kom bara att bo knappt ett år på sin nyförvärvade egendom Hog innan han avled i maj 1817, endast 48 år gammal. Så småningom, 1838 kom sonen Fredrik, efter att under några år jobbat som hovintendent, att ta över och med stor framgång leda verksamheten på Hogs herrgård. Han gifte sig samma år med Henrietta Gyllenhal. Det sägs att hon efter inspiration från USA och England i mitten av 1800-talet gjorde en ritning till en pinnstol. Bruksbyggmästare Jonas Paglund fick sedan i uppdrag att tillverka en mängd av dessa stolar att placera i Hooks salonger. Pinnstolstillverkningen började sedan på allvar 1862 i industriell skala i nabelägna Hagafors.